Men som sagt, välkomna allihopa. Nu har vi äntligen gått tillbaka. Houdini, som döpte honom till. Och kan släppa tillbaka honom till varma terrarium. Han har ju veterinärkontrollerat så att han är fullt frisk. Inga men efter sin rymning. Och han har varit här i huset hela tiden som vi misstänkte. Vi letade, vilket de som var med och letade kan berätta mer om, det vill säga min dotter Anna och Bosse Jonsson. Själv var jag på en konferens i Spanien så jag fick inte uppleva det här mer än på håll och det var illa nog ska jag säga. Till all lycka så blev han så störd här uppe så att han ville hem helt enkelt. Han insåg att man måste fly från tullen på något sätt. Och det lyckades han inte riktigt med, men han kom tillbaka. Vi hade ju lämnat den här hålen för amatörerna han tog sig ut, det var öppet. Så nu ska vi släppa ut honom här. Han ligger i den här lilla lådan som han har transporterats nerifrån vår isoleringsavdelning. Ska vi se. Här har vi nu. Houdini. Han är fortfarande tror jag, lite trött efter sin utflykt. Men han kommer att komma upp här alldeles strax. Det har ju varit ett enormt intresse över hela världen det här faktiskt. Jag har suttit i telefon med både CNN och BBC och Reuters och AFP. Och CNN var lite misstänksamma. De frågade mig rent ut, är det här en PR-kupp nu som världen runt? Jag svarade bara att nej, jag är inte så smart. Men du ser på timing där ändå. Först står det börjar idag, så vi har sett tillbaka. Det är nästan för bra på oss. Ja, men det, så är det faktiskt. Ja, verkligen. Som sa, jag befann mig i Spanien. Jag råkade komma till Arlanda precis samma tidpunkt på natten som han hittades här i sitt terrarium. Han är lite misstänksam mot alla lampor här. Det är inte vanligt. Han kanske vill rymma igen. Men... ja, han insåg att det var inte så roligt att vara på rymmen. Att man hade tullen här till här. Kan du berätta vad ni har gjort för att han inte ska rymma igen i terrarien? Det är helt igensatt. Det finns ingen rymningsmöjlighet här. Vi har gått igenom alla terrarier var för sig och konstaterat att det är helt säkert. Men han har varit i husarrest nu sedan ni fångade honom, eller? Över helgen. Jag stod och kollade att han är helt frisk, att han inte har fått i sig någon isoleringsludd i slemhinnorna i munnen och så. Det har han inte. Så att han är... han är helt frisk och kry, att just nu är han väldigt misstänksam mot alla lampor han ser här. Fanns det någon oro att han skulle vara skadad på något sätt? Ja, det vet man ju aldrig om man kryper på fel ställe så att säga. Men det den enda skada som man, eller skada är det, man har en liten flik klister på en liten bit av kroppen efter sådana här klisterremsor som vill ha ut för att se vad han tog väg. Men det försvinner med nästa urlömsning. Har du fått någon gång med det? Nej, men det skickade ju.